Den här genomgången handlar om det komplexa talplanet. Och vi börjar med att rita ett koordinatsystem med realdelen på x-axeln och imaginärdelen här på y-axeln. Vill jag representera ett komplext tal så kan jag göra det här. Till exempel den där som ligger där. Den har en realdel här och den har imaginärdelen där längs y-axeln. Nu brukar man ofta göra så att man använder sig av vektorer för att representera komplexa tal. För att det är väldigt praktiskt när man ska räkna med komplexa tal. Så här har jag nu då ritat en vektor från origo till den där punkten. Och tänker vi oss då att varje ruta här står för en enhet. Så kommer det där sätet att heta, den har ju realdelen 2 och imaginärdelen 3, så talet heter z är lika med 2 plus 3i. Nu ska vi räkna med komplexa tal och se vad det innebär i det här koordinatsystemet. Så jag tar och skapar ett tal till som jag kallar för u. Och u är då det där talet som har realdelen 3 och imaginärdelen 1, så 3 plus i. Och nu vill jag addera de här talen och då har vi lärt oss att vi följer bara de vanliga räknereglerna. Och adderar jag dem där så innebär det att realdelarna adderas för sig. 2 plus 3, det blir alltså en femma. Och sen har vi 3i plus i och det blir 4i. Det där talet ligger alltså, har realdelen 5 som sagt där och imaginärdelen 4, det ligger där uppe. Och kan representeras utav denna vektorn, röda vektorn där. Hur skulle jag kunna få resultatet utan att göra den här beräkningen? Jo, jag kan göra det rent grafiskt också. En vektoraddition. Och en vektoraddition innebär att jag tänker mig att jag tar den ena vektorn och lägger på den andra. Jag flyttar, parallellt förflyttar den här vektorn dit. Och där spetsen hamnar, där hamnar mitt nya tal. Så där kan vi tänka oss. Jag kan ju nämligen flytta den till spetsen av den. Eller tvärtom, flytta den där till spetsen av den. Jag hamnar på båda sätten så hamnar jag i samma punkt här. Vi ser också att det här ser ut som ett parallellogram. Jag har parallellt förflyttat båda två. Och det bildas ett parallellogram och resultatet är då när jag går från origo till den här punkten. 5 plus 4i. Det var ett sätt att addera två vektorer. Om jag istället vill göra en subtraktion. Så innebär ju det, om vi ska ta z minus u. Så blir ju resultatet 2 minus 3, det vill säga minus 1. Och 3i plus i, förlåt, 3i minus i blir 2i. Så subtraktionen kommer att bli minus 1 plus 2i. Vart ligger det talet? Minus 1 plus 2i, det ligger ju här någonstans. Hur kan jag hamna där? Ja, då kan jag tänka så här för att utföra det här rent grafiskt. Att z minus u är ju samma sak som z plus minus u. Då har jag alltså gjort om den här subtraktionen till en addition. Jag ska lägga ihop z med vektorn som heter minus u. Minus u får jag genom att göra båda de där negativa och det innebär att den här vektorn hamnar, svängs om och hamnar precis tvärtom i motsatt riktning där. Minus 3 minus i. Sådär. Och sen kan jag ju addera dem där på precis samma vis som jag gjorde nyss. Jag har alltså gjort om subtraktionen till en addition. Nu ser vi att resultatet faktiskt hamnar där. När jag parallellt förflyttar de här båda vektorerna och får den röda vektorn som resultat. Och det stämmer bra. Den har koordinaterna minus 1 och plus 2.
Vi ska ta och lägga märke till en annan sak också. Nämligen att längden på den här vektorn. Den här vektorn som heter Z minus U. Längden av den ser vi är precis samma längd som jag har här. Här har vi ju talet U och där är talet Z. Så jag ser att det här absolutbeloppet helt enkelt av Z minus U innebär att jag har avståndet mellan Z och U. Det är samma avstånd. Och vi slår fast att avståndet mellan två komplexa tal Z och U får jag alltså genom att ta beloppet av Z minus U. Ja, vi tar och tittar på några exempel. Här har jag först skrivit upp det här beloppet av Z minus U är lika med 2. Vad betyder det? Jo, det betyder att jag har två vektorer, Z och U, och avståndet mellan dem är 2. Vi tar det lite mer konkret. Z minus den vektor som heter 2 plus i. Beloppet av den här subtraktionen är lika med 3. Det vill säga avståndet mellan Z och den där vektorn ska vara lika med 3. Hur ska vi tänka då? Vilka Z uppfyller den här likheten? Jo, jag börjar med att gå till vektorn som heter 2 plus i. Den ligger där. Och jag är ute efter alla de tal som ligger 3 enheter från den här. Ett hittar jag där. Ett hittar jag här uppe. Ett Z hittar jag där och ett hittar jag där nere. Jag kan ju gå i alla riktningar från den punkten 3 steg. Och då inser jag att här handlar det om att jag har mina Z. De möjliga Z det handlar om har jag här på en cirkel. Som ligger där, som har den radien, som har radien 3 helt enkelt. Alla Z som ligger på den här cirkeln uppfyller den här likheten. Beloppet är 3. Avståndet till mittpunkten på cirkeln är 3. Avståndet till den, det komplexa talet är 3. Vi tar och tittar på nästa exempel som jag har gjort här. Som säger att beloppet av Z är lika med 1. Vad innebär det? Jo, när det bara står beloppet av Z så här, då betyder det att avståndet till punkten från origo är lika med 1. Man kan också tänka att här står det ju Z minus 0. Så avståndet från Z till origo ska vara lika med 1. Här har vi origo. Avståndet dit ska vara 1. Vilka tal representeras av det? Jo, alla tal som ligger en enhet från origo. Sådär. Det var dem. Vi tittar på nästa exempel. Z plus 2 är lika med 1, står det här. Det där kunde ju jag tänka, nu står plus är lite tjorvigt, men jag kan ju tänka att här står det ju samma sak som om jag skulle skriva det som Z minus minus 2. Z minus minus 2. Och då är det alltså minus 2 som jag utgår ifrån. Där har vi det. Det är ju den är ju rent reell, det reella talet 2. Z minus minus 2 är lika med 1. Och att avståndet är 1 från den punkten innebär att det är alla tal som ligger på den här cirkeln. Där radien är 1. Vi tittar på sista exemplet här också. Som säger att, vadå?
Jo, att z minus i, beloppet av z minus i ska vara mindre än eller lika med 2. Det betyder avståndet mellan z och det tal som heter i. Rent imaginärt, vart ligger i? Jo, imaginärdelen är 1. Realdelen 0. Så där ligger det talet. Och jag är alltså ute efter alla tal z som ligger på avståndet 2 eller mindre än 2 från i. Ja. 1, 2. Någonting sånt. Det blir inte alldeles bra det här eftersom skalan är lite olika i x och y-led. Så vi får tänka oss att avståndet är 2 i alla riktningar här. Och nu innebär ju det att alla tal som ligger innanför den här cirkeln är faktiskt representerade här. Och det skulle man ju då kunna tänka sig att visa genom att fylla den där cirkeln. Här är det alla de talen innanför cirkeln är alltså med i den här likheten eller olikheten. Ja, vi tar ytterligare en sak. Nämligen de här två exemplen. Om jag säger att imaginärdelen av z är lika med 3, hur ska jag representera det? Imaginärdelen, det är alla de z som, de kan ha vilken realdel som helst, men imaginärdelen ska vara 3. Och det betyder att jag visar det på det här sättet. Då är det alla de talen som ligger längs den här linjen. Vi ser att realdelen kan vara precis vad som helst, men imaginärdelen är exakt 3. Nästa exempel, vi ser att realdelen för z ska ligga mellan minus 2 och 1, står det där. Ja. Då är det realdelen som vi ska markera, minus 2 ligger där. Och realdelen 1 ligger där. Så. Den där kunde vi ta bort. Nu är det här som gäller. Realdelen för z ska ligga mellan 1 och minus 2 innebär att det är alla de tal som ligger. Och då är det ju så att imaginärdelen får vara precis vad som helst. Det är bara realdelen som är styrd till att ligga mellan 1 och minus 2. Så imaginärdelen kan vara vad som helst på den linjen eller på den axeln. Vi måste se upp med en sak och det är ju att här står att realdelen för z ska ligga var större än minus 2, mindre än eller lika med 1. Här har vi inget likhetstecken och det måste jag på något vis tala om för det får inte vara riktigt 2. Fram till minus 2 men inte själva värdet minus 2. Och det markerar jag därför med en sträckad linje. Så syns det rent grafiskt också. Att det där är en gräns men z, realdelen för z får inte anta värdet minus 2.